Tjena YouTube, välkomna till en ny video här på min kanal. I dagens video ska jag göra någonting riktigt roligt som vanligt. Det är så här att det är tisdag och det är äntligen dags för en ny update i Fortnite. Och jag tänker faktiskt gå in och visa allting som är nytt, vad som har hänt. Ni kommer att se min reaktion på det och allt det där. Jag kommer säga vad jag tycker och tänker. Men gillar ni det jag gör och vill supporta mig, så droppa i så fall jättegärna en tumme upp, subscribe också på kanalen och glöm inte att använda Creator Code Kebabbyteshoppen om ni vill supporta mig extra mycket. Och det är helt gratis för er att använda Creator Code Kebab, så det enda det egentligen gör är att det supportar mig, men det är gratis för er. Så det skadar ju inte att skriva in koden om ni vill supporta just mig. Men nu tycker jag vi hoppar in i videon. Ha det fett. Hej. Okej allihopa, vet ni vad? Jag har sprungit hem från gymmet och jag ska spela in en update video. Och ja, det är sommar update i Fortnite nu, eftersom det är snart det är snart juni eller juli, så att tiden bara flyger fram. Men jag tänker jag ska kolla in vad som har hänt i denna summer updaten. Och vi börjar med att vi har fått lite styles på Fireworks team leader. Nice. Det är den här skinnen som egentligen har ett björnhuvud, ni vet. Fått lite nya styles här och på Ruby. Och lite där med, så vi claimar bara det. Så. Och vad har vi här då? Den här kan vi kolla först. Creaky Compound. Okej, det är något gammalt. Jag hoppas nu att den nya summer-updaten är här. Vi kan börja med att kolla in item shop. För er som vill får jättegärna skriva in kod kebab i item shoppen. Vi ska se här om min bundle är kvar till att börja med. Den ser ut att vara där. Den har flyttats ner lite på listan. Jag var inte säker ifall denna banden skulle vara kvar även idag. Men detta är ju den tredje dagen ute i shoppen och den sista. Så att, tänkte ni köpa kebab, kebab locker bundle, så använd jättegärna kod kebab. Det är sista dagen, sen försvinner den. Och senast detta skinnet var ute var ju för 1300 dagar sedan över det. Så att det har ju varit ett väldigt rare skin som har kommit tillbaka. Och min bundle kommer inte komma tillbaka. Och jag vet inte om detta skinnet kommer komma tillbaka igen. Ingen aning, så jag vet inte. Men ja, där har vi den. Eller tack till alla som har köpt min skin bundle också. Det är jättemånga som har skickat in bilder och jag har sett det allihopa. Stort tack. Vi fortsätter då, compete. Jag tror inte vi kommer ha någonting nytt här på compete. Det har vi inte. Battle pass då. Muscle meow kan man fortfarande inte få, så den är inte släppt än. Bonus rewards kan man väl alltid få, men det här, jag låser ju aldrig upp de här förrän i min video där jag berättar vad man behöver göra inför nästa säsong. Men frågan är ju nu vad som händer. Vi får kolla mappen. Och mappen ser ut att vara precis likadant, så att vi får hoppa in och kolla vad som har hänt. Okej, då kör vi här då sommaruppdaten. Alltså, jag har höga förväntningar nu på denna sommaruppdaten. För vet ni varför? Förr i tiden så var ju sommaruppdates jättebra. Det var mycket som hände i sommaruppdaten. Men sen förra året, förra sommaren, då helt plötsligt så var det året sommaruppdaten då väldigt, väldigt, väldigt dålig. Alltså inte alls som de tidiga åren. Vi har fått jättemånga grejer tidigare år på sådana updates. Men förra året så var det trash. Så därför tänker jag nu att nu borde ju denna sommaruppdaten verkligen vara bra. Eftersom förra var trash. Men jag tror att det var för att det var ju precis då chapter 4 skulle släppas, va. Så att de typ kanske inte la så mycket fokus på sommaruppdaten då. Där och då. Men nu jäklar. Och nu när alla har kört Fortnite så länge nu i den nya säsongen, vad tycker ni om den? Är den bra säsong eller är den meh? Vad tycker ni om raptorerna och allt det här vapnet? Det är ju sjukt nice. Synd att man får det så lite bara. Jag sprängde mig själv alltså. Fy fan vad dåligt. Och nu dör jag. Vi drar. Vad är sommaruppdaten då? Jag ser ingenting som är somrigt. Visst, jag är i djungel, men vad fan, det kan väl vara i sommar i djungla också med, eller också. Några nya vapen eller någonting måste väl ha lagts till. Någonting. Förra sommaruppdaten, då var det mycket sommargrejer vid vattnet, kommer jag ihåg. Man kunde åka så här typ, ja men då var typ så här parasoll och så här studsmatt och utsatta och scen och allt vad det var. Kommer någon ihåg det eller? Alltså jag tog fall damage. Okej, så jag både sprängt mig själv och trillat ner och dött av fall. Jag är död. Ja, det. Ja. Jajamän. Okej. Det där var... Vi bara glömmer denna matchen. Och så kör vi om på riktigt. Okej, nu kör vi här igen då. Nu kör vi på riktigt. Nu är det ingen fall damage. Ingen spränga mig själv. Utan nu är det fokus, okej? Fokus, och jag ska visa vad som har hänt. Så ska jag visa mitt aim.
Han överlever med 1 HP. Han överlever med inget HP. Sorry dude. Alltså lyckas man någon gång få en kill med en sån så är det ju sjukt. Om någon av er som kollar lyckats få en kill med någon av de här. Det känns typ omöjligt. Possible. Mission impossible är det där. Mission impossible. Okej, vi drar ner och köttar lite då. Nu är det dags. Jag ska visa alla var skåpet ska stå. Vi hoppas ju verkligen på att det har hänt någonting nu. Alltså verkligen. Ni vet, jag frågade ju hur mycket ni tyckte om den nya säsongen. Men jag frågade inte hur mycket ni gillar den på skala 1-10. Så kan ni rata den denna säsongen från skala 1-10? Här uppe har vi en. Okej. Det är 2 pass här nu. Jag hittar ingenting här inne. Alltså nej, alltså jag vet ju inte vad det finns för grejer där inne. Vad är det som händer? Kom igen. Nej, jag måste landa på något sommarställe. Okej, okay. Ja, vi kör ny taktik. Vi skiter i djungelställena. Landar lite OG, Frenzy. För är det någon stad som har fått en sommarupdate så måste det väl ändå vara Frenzy, eller? Den har varit med så jäkla länge nu. Så den borde ha fått en sommarupdate. Om inte så vet jag inte vad. Jag ser ingenting än så länge i alla fall. Ingenting nytt. Jag har ju landat här 50-11 000 gånger så jag känner till detta stället in och utan till. Men och jag kan säga som så här att ingenting är nytt hittills i denna stad i alla fall. Finns det någon som har landat Frenzy mer gånger än vad jag har gjort så är jag imponerad. Då är ni också riktiga Frenzy believers. Frenzy kanske inte är så jäkla rolig egentligen. Jag vet inte varför jag landar här. Det känns liksom grönt och öppet och nice. Man ser alla som gömmer sig här. Ingen kan gå och gömma sig utan det är pang på liksom. Här inne har vi en. Eller? Ah, hej. Han drog. Där är han, jag ser han. Han är fishstick. Jag ser att han försöker rymma, men du rymmer inte för mig. Oh, inte spelar på länge, okej? Okay? Oh my god. Jag fastnar i allting. Någon snudde han. Någon snudde min kill. Någon snudde min kill, okej? Okay? Någon snudde min kill och jag har 0 heals. Så nu är jag one hit. Då är jag med dig då. Nej. Ja, nu kör vi här allihopa. Taggar vi till. Nu jäklar taggar vi till. Taggar till för lite nya vapen. Han har ett HP. Jag ska hyra den här då. Aj, jag hyr fan en bot. Det är dags att jag med ska börja hyra botar. Det är dags. Jag tycker det är legit ändå. Jag har inga shields. Och jag tar fall. Och nu kommer jag dö här. Nej, han tog jag. Jag har en boss på mig med. Här har vi en. Ser ut att vara en pleb. Oj, jäklar. Åh, vi är död här. Där är han död. Så ja, Britt-Marie. Kör för fan. Jag lever. Vad är det nya som har hänt då? Vad är sommarupdaten? Eller är det ingen sommarupdate? Har vi alla blivit lurade eller? Här är typ 100 pers. Och vad är min bot? Jag hyrde en bot för första gången ever typ. Är det han som slåss eller? Du får kolla. Nu är det 2 pers på mig. En till död. Och där kommer ett svett. Och där dör jag. Ja, det märks att det är sommarlov. Let's go, sommarlov. Ja, vi testar ny stad, nya möjligheter i jakten på vilken eller vad som har hänt i vår sommarupdate. Jag ser ingenting somrigt än så länge. Men det kanske kommer, eller hur? Vi är inte upp här på Kebab. Har vi första killen, easy peasy. Alltså jag märkte det, jag landar ju aldrig på de här ställena längre. De här, denna delen av mappen som kom i season 3. Aldrig. Nu detta gamet gjorde det bara för att eftersom jag aldrig landade här så tänkte jag men då kanske det är kanske där sommardelen är samma sommaruppdaten är men verkar inte vara här heller så att jag vet inte vad som har hänt. Men brukar ni landa på detta stället och ni får välja ett ställe som ni landar på. Landar ni på snöområde eller öken, vi kallar det för öken. Ökenområdet, det är det gula. Eller djungelområdet, det är det där. Eller japanska området, det är ju detta. Eller det gröna området. Nej, det gräsområdet. Gräsområdet är ju hela det upp där till Slappy. Okej, så vi har snö, öken, skog, gräs och Japan. Var landar ni helst? Moments later. Jaha, jag har lootat hela det stället nu utan ett enda nytt vapen eller någonting. Och jag har inte hittat någonting som tyder på att vi har fått någon sommarupdate eller någonting nytt överhuvudtaget. Så att snart får jag ju gå in och läsa på spoilersarna om vad det är som har hänt. För att jag hittar ingenting som har hänt.
Oh, någon skjuter. Han är cracked. Någon annan som är på mig eller? Alltså crackar jag någon och så kommer någon annan. Det är som vanligt. Det ska alltid komma 100 pers på mig. Okej, okay, nu är det 100 pers här. Alltså vad sköt han ens mig med? Var det någon explosive bow? Eller vad fan var det där? Okej. Okay. Utsvett på mig. Ja, och jag är död. Alltså jag hittar ingenting som är nytt. Nej, kom igen nu då, men nu jäklar, nu är det dags. Oh, någon här bak. Någon är här. Vad var det? Vad fan var det för explosion? Är det något nytt vapen eller? Oh, han träffar mig med den. Åh, oh, han träffar mig med den med. Alltså, wow. Jag frågade innan om någon någonsin har träffat någon med en sån blomma. Och han gör det på mig. Men jag tror han har sköt mig med något nytt vapen i alla fall. Jag måste hitta det. Okej, okay, han förra gamet hade ju någonting vapen som exploderade. Tror jag. Och sen var det någon där i Mega City som också sköt med något exploderande vapen. Så att det känns som att det är något vapen som är nytt. Men frågan är hur man hittar det. För jag har ändå kört ett par games nu. Utan att lyckas hitta någonting nytt. Så att vi får se om jag hittar det detta gamet. Jag behöver hitta det alltså. Okej, jag hör någon som håller på att smälla här borta. Jag hör det. Någonstans här borta smälldes det. Är det du som håller på att smälla eller? Nej. Är det någon annan som håller på? Eller är det drönarna som håller på att smälls? Oh, det är något som smälls där uppe. Jag kommer upp här, han är här. Va? Där ja. Okej, vad är det för något? Åh, nej. Jag är död. Då så. Nu testar vi snölyckan då. Finns det något nytt vapen eller? Det är frågan. Jag verkar ha maximal otur med att hitta det i så fall. Jag har alltid sån här otur när jag ska hitta nya vapen. Jag tror ju bara med att det är ett nytt vapen. Baserat på vad jag har hört och vad jag har typ sett. Men alltid när jag vill hitta ett vapen, då hittar jag aldrig det. Och när jag inte vill hitta det, då hittar jag det. Oj, där har vi en ju. Cracked. Han är i TP. Död. Och vad har han då? Ingenting. Här inne tror jag att vi har en. Där ja. En dynamo. Död. Dynamo is dead. Så ja, hatar dynamo. Det gör jag. Oh, här är något som händer. Han är i TP. Här är en. Kan inte bygga. Oh my god. Varför är det 100 pers på mig? De kanske kan gå på varandra istället. Oh, där är något som exploderade. Det där måste vara nytt va? Kan någon döda han? Snälla döda han. Döda han. Jag vill ha det vapnet. Jag har letat i 3 timmar efter det, typ. Det verkar göra ont i alla fall. Oh my god, det är svets med. Alla har ju sommarlov. Dö med dig idag. Men varför är båda på 2 maj? Här kommer jag inte ens ut. Han är ju full HP nu. Där! Så ja. Okej. Var ligger det? Där är det. Det är ett nytt vapen. Det är inte nu där Emme. Kronorna får ju ta upp. Det är säsongchallenge. Äntligen har jag det. Det heter Explosive Repeater Rifle.
Oh, det är ett skott man skjuter och sen laddas det om. Det tar fett mycket på builds. Kolla. Den använder sniperskott. Okej, okay, så det är sniper renew skott. Nej. Vad tog den? 120. 120 tar den. Det är ny. Alltså är det en ny pump eller är det en ny... Den one-hittar... Det är som en digel som one-hittar. 140 tror jag där. Den tar splash damage med. Okej, okay, så den gör både direkt hit, splash damage och tar fett mycket på builds. Vi ska se om den one-hittar en sån här. Ja, typ. Han är död så. Ja, Britt-Marie, kör för fan. Jäklar vad coolt alltså. Exclusive repeater rifle. Det här är ont. Frågan är om det räknas som en sniper eller shotgun. Visst är det någon sniper bullets. Men bara för det behöver det inte räknas som en sniper. Det var någon vapen förra säsongen som också hade typ sniper bullets. 80 tog den där. Ta den 120 i facet då. Åh, 140 i facet. Rakt i facet. Ska vi dra en liten trudelutt? Nej, vi hinner inte ens dra en trudelutt. Fy fan vad nice. Fan vad roligt vapen. Fy fan vad roligt vapen. Sådana här vapen är nice. Kolla. Alltså den skjuter ju som en pump typ. Ah, jag vet inte, ni får avgöra. Är det en sniper eller är det en pump? Eller vid vilka tillfällen använder man den? Jag ska se om jag tar self damage. Ja, det gör jag. Okej, okay, så att man ska vara försiktig när man använder den. Det ska man vara. Men wow. Jag ska se hur mycket den tar. Nu kollar jag in. Jag tror den tar 140 på builds, va? Den kommer ha 10 HP kvar. Oh, den tar 144. Så man tar ner en sån på 2 då. Om den hade varit fullbyggd, min metall hade nog varit 3. Om jag räknar rätt. Men den gör ju AOE damage, alltså splash damage. Så man attackerar ju alla hus omkring. 40. Nej, nu är någon annan. Oh my god, alltså. Wow, det är någon annan som har den. Den är OP. Den är OP den, alltså. Shit, vad OP. Kolla, han kom in där igen. Och han skjuter igenom väggen. Okej, okay. Det där vapnet, alltså. Wow. Där, ja. Där hittade jag ett nytt vapen. Och jag ska faktiskt kolla updatesen vad som står. Okej, okay? För jag hittade ingenting som var somrigt. Okej, nu har jag kollat leaks och tydligen så är det som så här att sommarupdaten kommer om en vecka, alltså den 4 juli, vilket är på tisdag nästa vecka. Så i denna updaten så fick vi alltså detta nya vapnet, så ni får kommentera vad ni tycker om. Jag tycker det verkar fett och sen och OP. Och sen så har de tagit väck heavy snipers, för det är, jag såg inte en enda heavy sniper heller, så att det make ju sense. Så heavy sniper borta, nya vapnet in, summer updaten kommer om en vecka. Så där har vi det, dagens update video. Vill ni supporta mig, lämna så fall jättegärna en tumme upp, subscribe på kanalen och kom ihåg nu, det här är sista dagen när min bundle är i itemshoppen, så tänker ni köpa den eller ni vill ha den så är det sista dagen och använd gärna Creator Code Kebab om ni skulle köpa det. Så tycker jag vi hoppar ut ur videon. Ha det fett. Hej.